Hej allesammans, min flickvän tycker att det är varmt inne. Då tänkte jag, vi har sett på med två nya kylklampedaler, det är bra. Okej, vi får lite vatten igen i dem. Det här var jag egentligen så att vi dockar mat. Det var till en kortsiga korgen där. Jag skulle bara få kort på ena så det blir lättare för mig att bära nu när jag spelar in lite ditt. Så ja, ska vi åka med kort lite. Så, det är läckande. Nu är jag helt tärt här, då kan jag hålla den under armen. Då går vi upp här. Då ska jag fylla på de här maskinerna. Jag fyller dem upp. Vad håller du på med? Ja. Du ser. Nix tyckte jag. Min bonde. Nej, nu ser jag. Det är jättemycket knapp. Det är jättemycket knapp. Så. Så. Då först stänger jag igen dörren. Så. Då kan du hålla igen det stället. Du sände mig för värld. Junkar ni hela i dockan så blir det kvalare inne. Tunk, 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 tunk. Och det är med. Tunk, tunk, sådär. Och hitt och klart. Svinger dig.